Tack så mycket, herr från ordförande. Om jag istället för att resa hit till Strasbourg för att säga det här till kommissionären reste med tåg från min hemstad Sarajevo till kommissionärens hemstad, skulle denna resa på ungefär 800 kilometer ta 45 timmar. Jag är oändligt tacksam att fru kommissionär kommit hit. Det är väldigt mycket enklare för båda oss, trots att distansen är nästan 4 gånger så stor. Detta är naturligtvis oacceptabelt. Brist på tåg och vägförbindelser har skapat enorma kommunikationsproblem i regionen. Denna brist har hindrat ekonomisk utveckling, skadat jobb, minskad rörelse av varor, tjänster och människor. Skadad turism, skapat problem med energitillgången och försämrat klimatproblematiken. Därför känns det glädjande att kunna välkomna kommissionens satsningar. Äntligen kan man säga, låt oss bara hoppas att insatserna sker snabbt, att pengarna så småningom blir flera, att utvidgningen till Balkan blir mer omfattande och uppföljningen sker tillräckligt ofta så att resor i regionen inte längre känns som en absurditet. Tack.